Hallå allihopa, och idag så måste jag först säga till er, jag vet att alla kommenterar frågor. För frågorna jag kommer få i denna videon kommer jag att använda till min 10K-special. Jag kommer göra en liten Q&A där. Så alla frågor jag får där kommer jag använda till min 10K-special. Så alla frågor ni har, bara ställ dem nere i kommentarerna, så ska jag svara på dem i videon. Så, det här är andra dagen av Fit Birthday. Och det kommer tydligt saker, det finns en till SBC. Och sen finns det flashback Arturo Vidal. Jag skulle vilja ha en Arjen Robben, om jag ska vara helt ärlig med er, eller typ med Ribéry. Tycker ni att jag ska göra denna flashbacken Arturo Vidal? För grejen är att han passar liksom inte mitt lag. Jag hade kunnat linka honom med Piqué. Men jag har Rudiger. Werner har jag inte bestämt mig vad jag ska göra. Sen har det kommit ut en Kluivert. Och det är 9 segment av den. Som ni ser här. Jag tror att denna kan vara typ bland de billigaste Prime Icon-na som finns just nu. Så en ikon, och den dyraste är 87 utan någon inform. Så det känns väldigt billigt att göra den. Jag tror att han kommer bli en 95 rated striker om man sätter en hak på honom. Han är höglåg, 1,88 lång, och det är faktiskt riktigt bra. Vi ska bygga denna SPC nu, för att jag har inte jättemycket annat att göra. Och det, jag tror att de hintar Drogba här på något sätt. För det, alltså det är Chelsea, bästa laget med Elfenbenskusten, tror jag att det är. Och det är liksom bara Drogba som har spelat Chelsea och får ner med Elfenbenskusten. Så nice, då var vi klara med den. Gör en skelett att göra faktiskt. Vi kommer avsluta denna video med att göra en, jag vet att denna video blir väldigt kort, men jag vill, det enda syftet med denna videon var att liksom att få frågor. Så jag vill få många frågor i denna videon, och de bästa eller typ mest likade frågorna kommer jag att ta med i min 10K-special. Så ni har typ 3 dagar på er att fråga frågor. Sådär, vi ska bygga en liten draft här. Kan du fucking lägga av? Vi måste ha många alternativ för att kunna få en. Oj, oj, oj. Marcelo team efter er. Han åker direkt in alltså. En till, bra. Sala, wow. Jag känner typ redan på mig att det inte kommer bli. Alltså, Van Dijk, försöker ni hinta något i dig? Ska man köra Sala på högerback? Eller vänsterback? Någon av dem med Van Dijk. Nej, bra, nej, bra. Det blir Arnold. Got him. Yashin, oj, oj, och 95. Det är riktigt bra, det är riktigt bra. Det här, de flesta youtubers som gör drafts, de flesta youtubers som gör drafts brukar ju liksom få ganska bra. Oj, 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 Douglas Costa. Den här draften bygger sig själv. De flesta youtubers brukar ju liksom. Oj, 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 oj. Det är faktiskt första gången jag får Sokratis. Jag har inte fått honom i en draft innan. Vi kommer tyvärr ett spel. Oj, det här kan vara 99 Pelé. Det känns som att det här flamman blir liksom större än den med Sokratis. Skitsamma. Akin 5 var nice. Mycket styrka han. 97 styrka. Akin 5 var. Bara hålla på striker. Han kommer inte vara starkare än alla på hela spelet. Suarez. Filip Polis känner att vi måste ta för att få ihop kemin lite grann här. 90 rated där kan bli ganska okej ändå. Vi har liksom en Neymarzito! 97, 93 rated. Aj, aj, aj. Ingen funkar här. Wow. Har vi en till striker? Är det mittfältare? Ja, det är mittfältare. Det är kört. Coutinho funkar faktiskt bra där. Han kan jag utan problem ta. Sådär. Bra kemi. Vi måste ha en väldigt, väldigt bra CDM. Kom igen nu. Varom, det kan fortfarande vara bra. Trigueros. Aj, aj, aj. Vi är ner på 90. Hur går jag ner i kemi där? Nya kort liksom. 2 stycken fullt birthday-kort. Coutinho och Douglas Costa. Vi gör det. Vi kommer spela match. Jag vet inte riktigt. Ska jag starta? Costa. Oj. 1,90. Okej, vi ska spela en match mot Oli FC. Åh, jävlar. Vissa personer har. Han har 93 rated. Är det världsrekordet? En 93. Vi möter 93 rated lag. Fan, med. Ja, kom igen. Visa så. Perfekt. Okej, jag har inte satt på några anpassningar alls. Vi kommer inte lämna. Han tror säkert vi kommer lämna, men det kommer inte göra. Och så måste vi ha lite sånt här. Lite Sokratistan offensivt. De ska stanna kvar i försvar. Sala kan faktiskt funka där. I och med att han har typ 90 i försvar. Nu kör vi, grabbar.
Du kommer inte komma in på min telefon. Sokratis, det är första matchen jag kör med Sokratis. Jag har inte provat honom detta året. Jag har hört mycket bra saker om honom, så den är köpt på riktigt. Med Salah på CDM, det är rätt galet ändå. Känns så konstigt att ha honom där. Sätt honom på plats, avsluta det! De Bruyne, Sokratis! Soja 1-0, så gör man 1-0 mot 1-93 lag. Är det fantastiskt, Sokratis, väldigt bra. Lite bullshit mål att den kommer tillbaka där, men det är FIFA för er, mina vänner. 1-0 i första halvleken, känns väldigt bra. Han har inte varit så bra som jag trodde att han skulle vara. Tillbaks. Avslutar den med Neymar. Soja 2-0, sy va? 1-9-3, du borde spela bättre mannen. Alltså, damn, Neymar med avslutet av drömmar. 3-0. Jag menar, alltså killen i mötet har en 1-9-3. Och jag har sagt det många gånger. Men liksom, det jag menar är att alla spelar typ Timotier och ikoner. Neymar sitter. Sokratis menar. Avslutet av De Bruyne! 4-0! Alltså, wow, vi sätter den här killen på plats alltså. Ah, fuck mannen. Det var lite nöjd. Salah, vad håller du? What the fuck? Sorry. Det var lite konstigt, tycker jag bara. Igen. Nej! Oh, wow! Va? Okej, okay, vi vann matchen ganska stabilt faktiskt. Vi skulle tagit in Akinfenwa på bänken för att sen ta in honom. Men alltså wow, det spelar väldigt bra. Mot en 1-9-3, tror jag. Denna kommer komma upp klockan 7 på söndag, som imorgon. För det är då jag brukar lägga upp mina videor. Så tack så mycket för att du kollade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Om ni gjorde det får ni gärna tumma upp den. Prenumerera om ni är nya. Så ses vi nästa. Ha det så jättebra nu allihopa. Och hej då.